uppgift ett där heter den ju. Så vi skulle förenkla följande uttryck. Så vi ska börja med A. Här är A. Så har vi, ni har ju X allihopa. Så tänk på dem som apelsiner till exempel. Så har du en apelsin, två apelsiner och fem apelsiner. Det är ju väl 8 apelsiner. Och i B så har vi 6 apelsiner. Du har ätit 2 apelsiner. Det är bara 4 apelsiner kvar. Och sen har vi 3. Så 4 apelsiner. Och därmed 3 apelsiner igen. Så får vi 7 apelsiner. Eller 7x. Jag brukar säga det till mina elever. Mm?